där Jonas Nils Nattestadens snabba start till den här C-finalen med en tid på 4.51.87 från försöken i morse. Det är en utmanas framförallt året av Carl Göransson från Uppsala. Inte många tiondelar mellan dessa två från försöken. De vi ska ta och följa simmarna när de nu går. Strax kommer att ha klarat av cirka 100 meter järnvägssim och ska ge sig ut på ryggsimmet.